15 sekunder. Startbilen rullar, det är klart för start, lopp 9. Hundra kvar. Där släpper startbilen fältet mycket snabbt ut mitt i banan med 4 Quite Strong. Utifrån 6 Camilla Rall. 4 Quite Strong, 6 Camilla Rall, 6 Camilla Rall på väg till ledningen. Ner som tredje på innerspår och 7 Make It MA. Som fjärde nummer 2 Priscilla R. Fram invändigt nummer 9 Amarillo Bay. I tredje spår ser vi nummer 3 Silence VF. Tredje ut med 10 Diamond AF. Fjärde ut med 11 Manjula Fame. 6 Camilla Rall kommer upp till 500 meters passeringen. Passerar den på 1.15,9. Som första häst i andra spår nummer 2 Priscilla R. I rygg på ledaren 4 Quite Strong. Fortsatt i tredje nummer 3 Silence VF. Ger då tredje utvändigt till 5 Silver Galant. Fältet avslutas av ett Vickan Pop. ...1200 meter kvar till mål för David Grundman och 6 Camilla Rahl. Har Quite Strong i ryggen, tredje invändigt Make It MA. 1000 meter gick på en 16,8. Som första häst i andra spår 3 Silence VF med Emil Petersson. Rygg på ledaren 4 Quite Strong med Rune Petersson. Fjärde invändigt 9 Amarillo Bay Pontus Gustafsson på gång via tredje och nummer 11 Manjula Fame och Anders Christiansson. Det biter bra för 11 Manjula Fame i tredje spår. Samtidigt som 6 Camilla Rahl passerar 1500 meter gör det på en 16,7. Mindre än 600 meter kvar till mål. I rygg på ledaren finns 4 Quite Strong. Tredje invändigt 7 Make It MA. Framme som tredje häst nu nummer 11 Manjula Fame. Som femte nummer 9 Amarillo Bay. Det är de här som har några längder ner till de övriga. Leder klart så gör 6 Camilla Rahl när det är dags för upplopp. Manjula Fame finns på utsidan. Quite Strong finns som 3. 6 Camilla Rahl, 11 Manjula Fame närmar sig då 100 meter kvar till mål. 6 Camilla Rahl eller 11 Manjula Fame. Grundman eller Christiansson, ni står och väger sista biten. Men Anders Christiansson, Manjula Fame! Då har vi resultatet klart i lopp 9. Här segrar nummer 11 Manjula Fame Anders Christiansson. Två blev nummer 7 Make It MA Malin Asklund och tre blev nummer 10 Diamond AF Jörgen Melchior. Anders Christiansson vinner med Manjula Fame. Och det går ju inte en breddloppstävling utan att Anders vinner lopp, känns det som. Han är verkligen i form de här dagarna.
Grattis. Tackar. Så ut som du satt och kyrktåg till hela sista varvet och verkligen lita på hästen. Hon är väldigt osäker, så har Gert här som är med och går hon felfritt så vi är nöjda. Men hon är bra om hon går felfritt. Vad hade du för tankar när du drog i högertömmen på bort och lång? Jag kände att jag kom fram utan på ledaren i alla fall. Det tror jag ju. De här osäkra tendenserna, kände du dem när du körde? Nej, det var nog klart förbättrat utan att veta allt för mycket om hästen. Hur kul var den här segern då? Jätteskoj. Grattis! Tack så mycket. Anders Christiansson, Manjula Fame, vinner lopp 9.